Ja, Rickard, solen strålar på plats här vid Arlanda Stad Golf för Djurgårdsgolfen 2022. Känslan att vara här? Fantastiskt. Du har redan nämnt det. Vädret är otroligt. Alla förutsättningar finns för en bra dag på banan. Långa raka slag, bra närspel och så vidare. Och kollar vi gästlistan så är det ja, men en härlig mix. Både herrlag, damlag, en hel del Djurgårdsprofiler och annat. Absolut. Vi är oerhört glada att vi har med oss Djurgårdsprofilerna, att herrlaget är här, damlaget är här. Men inte minst våra partners som har gjort den här dagen möjligt och nu också få tid att mingla tillsammans i ett antal timmar på banan. Så det känns jättebra. Och vad har du fångat upp inför den här dagen från partners? Hur mycket ser man fram emot den här dagen som partner till Djurgården Hockey? Väldigt mycket. Alla har ju gott om tid och spelar golf på dagarna, så att, precis som jag. Så att, det här har man längtat efter och det är en prestigefull tävling. Jag tror att det finns många med vinnarskalle där ute som inte kommer vika sig idag. Good luck. Tack. Djurgårdsgolfen är ju en tävling med en stark tradition och lång historia. Det här blir din första golf i din nya roll. Hur mycket ser du fram emot den dagen? Ja, men väldigt mycket. Kul att få träffa partners på det här sättet. Liksom få spendera mycket tid tillsammans. Jag skulle inte spela, sen blev jag inkallad till att spela. Och sen var det väl någon som tyckte det var kanske orättvist att jag var med. Så att nu ska jag åka runt och kolla på de andra som spelar. Så det blir bra tid för mig att träffa alla som är med. Det är jättekul. Och din egen relation till golf då, hur ser den ut? Fantastisk. Någon gång då och då. Jag spelar golf. Det räcker nog så. Det är ju kanonväder, så att det är en grym dag här. Och sen är alla våra partners här och förhoppningsvis några som kanske ska bli partners. Så att det här är en viktig dag för oss. Så att den brukar vara uppskattat med våra företag och när de träffar spelare och lite profiler. Så att det känns som ja, med vädret och allt runt så kommer det bli en kanondag. Det är en viktig dag för Djurgården Hockey och sen framåt här för kommande säsong. Ute på Arlanda Stad Golfklubb med Djurgårdens Hockey. Väldigt kul att vara här. Har ett riktigt fint lag. Vi börjar bra, så jag hoppas det håller i. Fin dag här ute också, så väldigt bra skick på golfbanan, så kul att vara här. Wikegård här. Underbart att få med och spela Djurgårdsgolfen. Det var några år sedan faktiskt. Själv spelade jag riktigt dåligt så här långt, men skam den som ges. Jag lirar med grabbarna från ABT. Fick börja slut från deras flak på en eldriven lastbil. Vi har ruggigt roligt. Vi var inte puttarna med oss så här långt, men skam den som ger sig. Inte långt bort här. Det var jättebra. Mycket bra. Ja, idag är vi här på Arlanda Stad och spelar golf med våra sponsorer. Jag spelar med OCAV och vi spelar 18 hål tillsammans. Jag tycker att det är väldigt bra initiativ av Djurgården att göra det här. Det är kul att komma ut och träffa sponsorerna. Så det ska bli roligt. Två raka birdies. Två raka birdies. Fan vilken otur vi har alltså. Ja, vi står här efter femte hålet. Vi är på 18 nu, började på 14. Har gått så där. Stämningen i bollen börjar trappas upp. Vi har börjat göra birdies och då blir bollen glad. Och här har vi faktiskt nyss gjort närmast hål. Ser ni flaggan där? Sjukt här idag. Grym partners, aktivitet och vi har ett väder utan dess rike. Här laget står och värmer upp inför Västerås. Och vi har en säsong utan dess lika att se fram emot, både på här dam, junior och ungdomssidan. Och sponsrar inte det här inslaget. En lång i alla fall, det måste jag erkänna. Det var det. Det ska du få. Varsågod. Ja, ingen golfkvaps här inte. Det är inte bra på något. Helt meningslöst. Jag kan summera så här, 12 000 steg, solen skiner och det vi är här för golfen går skitdåligt. Men vi är glada för vad vi gör. Och vi har det trevligt ändå. Mm.
in the game. Let's go. Västerås mot Djurgården, vi säger välkomna till ABB Arena. Från snäv vinkel kommer pucken sen runt kassen. Det finns möjlighet att ta den in framför Johan Gustafsson och kommer skottet i mål. Arnesson. 5-5 spel nu och då kommer ju Kik in i ett mycket bra läge. Det kan bli en mycket vass kontring. Här kommer Filip Wiberg i mål. På spelet tillsammans med Filip Wiberg som gör 3-1. Finns skottredo i mitten, räknar att Ytterell också är en liss också. Och så är det turen i mål. Kryger. Gör 2-3. De jobbar sig loss. Vrider och vänder lite grann mot Ytterell. Söker passning in mot Jardeskog som fullföljer. Pucken är fri och den tas undan på mållinjen. Det är 15 sekunder kvar, söker pucken över till listen, ganska svår passning. Östlund får chansen och räddning från Gustafsson. Och då är matchen slut och Västerås vinnare gör med 3-2. Jonathan, först och främst välkommen hem till Sverige får man säga. Tack så mycket. Tillbaka på Hovet efter en riktigt intensiv sommar. Väldigt mycket som du har varit med om och som har hänt i ditt hockeyliv. Hur summerar du de senaste månaderna? Väldigt lärorika och väldigt roliga. Många minnen som man tar med sig från U18 och draften. Så att det har varit en lärorik sommar. Närmast kommer du från JVM juniorkronorna, tog slut där i semifinal. Hur ser du på turneringen i stort och ja, men det mästerskap ni gjorde? Jag tycker vi kunde gjort det bättre som lag tycker jag. Framförallt mitt spel tycker jag också kunde bli bättre. Samtidigt var det tidigt på säsongen, men det blev också en läropeng att ta med sig, så att det var väldigt kul att få chansen så tidigt som jag fick. Och JVM blev någonstans slutet på en väldigt, väldigt lång säsong för din del, som sträcktes hela vägen från förra sensommaren till slut nu den här sensommaren med spel i juniorlaget i Djurgården, steget upp det här i laget, var med där hela våren, J18-VM på försommaren, draft och nu alltså JVM. Hur har det varit att få vara med honom här det här året som har gått? Det är helt sjukt. Kunde knappast tro det själv när jag satt förra sommaren och tänkte vad som kommer ske i kommande säsong. Så att väldigt rolig säsong. En höjdpunkt som såklart sticker ut är ju J18-VM i början på sommaren där ni gick hela vägen och tog guld. Vad minns du därifrån? Det är en fantastisk resa. Så bra grupp som vi hade och många polare där, så att avsluta med ett guld på den turneringen var fantastiskt. Som du är inne på, spel med polarna där, förstår att du tänker kanske framförallt på Noah, Liam och Odelius som var med på den resan. Verkligen. Hur är det att få göra hela det här äventyret tillsammans med några av dina bästa kompisar från Djurgården? Det känns väldigt bra. Just att ha med sina bästa kompisar och spela i samma förening känns väldigt speciellt. Så att jag är väldigt glad för deras skull också. Senare längre fram under sommaren så var det ju NHL-draft. Förstår ju att det har varit stort fokus på inför. Det är mycket som har skrivits, många intervjuer som har gjorts. Hur tacklade du perioden fram till draften? Det var nervöst, det var det. Man hade sina förväntningar och spekulationer, men i slutändan så var det liksom bara njuta och ta vara på läget. Så att det var väldigt roligt. Och när ditt namn läses upp och du klev upp där på scenen, hur var det? Kan du ta scenen, känslorna? Nej, knappast. Det är gåshud fortfarande, så att det är svårt att tro.
Och det blev ju som bekant Vancouver Canucks. Du var ju där en period under sommaren och fick känna på lite organisationen. Vad tar du med dig därifrån? Just att spela på den lilla rinken. Och väldigt bra ledare som vi hade där, just i Dinarna. Så att det var väldigt lärvigt. Och hela den här säsongen med ditt stora genombrott i ESL och med Djurgården, J18 VM-guld och så hela vägen fram till draften. Förstår att det har varit mycket, mycket uppmärksamhet som har riktats mot dig. Hur har det varit att på något sätt stå i rampljuset? Det har varit lite annorlunda till vad man är van vid, men samtidigt är det väldigt kul om man har försökt njuta. Om du sitter på Hovet redo för en ny säsong med Djurgården. Försäsongen drog igång redan i maj tillsammans med laget. Du har tränat en hel del med dina nya lagkamrater. Nu kommer du in till ett lag som börjat spela matcher. Hur har du följt perioden nu under augusti? Det har ju varit lite på sociala medier, YouTube och Instagram och sådär. Så men när jag tänkte tillbaka på sommarfisen så var det en väldigt bra grupp. Det känns väldigt bra. Och dina tankar och dina ambitioner för säsongen som kommer, hur ser de ut? Jag är väldigt förväntansfull. Det ska bli roligt att spela på Hovet igen. Så det känns väldigt bra. Och som sagt, matchen har redan dragit igång för laget. Nu kliver du in och blir en del av truppen igen. Hur taggad är man på att kliva ut i Djurgårdsstället och spela match? Man är väldigt taggad. Vi har match idag så det ser jag fram emot. Där Kryger, vad blir det nu? Det blir Brodin och det blir 1-0 för Djurgården. Daniel Brodin och Marcus Kryger. Och går på väg att klara detta. Ett sista skott kanske. Läcker i Mäki. Söderlund och där är Norman i mål. Med 3-0 här mot Modo och Carl Lindbom alldeles suverän, Djurgårdsmålet. Kalle håller nollar hemma på Hovet, känslan så där direkt efteråt? Jätteskönt såklart, erfarenhet, väldigt skönt att få de här matcherna på försäsongen, så där möter ett bra lag. Jag tycker vi stänger ner dem bra, bra match överlag, så det är jätteskönt. Det var din andra match nu från start, andra matchen tillbaka efter JVM. Hur har den här första veckan varit tillbaka i Djurgården? Bra, väldigt rolig. Och bara känt att jag får gå in och tävla direkt. Ta någon chans när jag får, och det har varit jättekul att komma tillbaka till gubbarna. Det har varit väldigt roligt. Tittar på matchen nu ikväll mot Modo så var det en hel del avverkade boxplays. Ja. Förstår att det är skönt att hålla tätt där. Ja, det är skönt. Det är alltid tungt med boxplay. Och så där, det suger bra i benen där sista när vi fick det där 5-3 läget och så där. Men vi lyckades reda ut det och det är bra. Bra gjort. Och för din egen del, hur kändes det mellan stopparna? Det kändes bra. Det kändes bättre och bättre. Jag fick en bra start på matchen, fick känna på pucken tidigt. Och så där. Och sen var det bara att spela mitt spel och slappna av och njuta. Det känns bra. Nu är det ju tre matcher kvar på försäsongen, två nästa vecka. Hur kommer perioden fram till dess ut? Vad tror du att fokus kommer ligga på? Fokus kommer ligga på uppspel skulle jag tro. Att snabbt ta beslut med pucken och spela sig ur defensiv zon. Och så tror jag att vi ska få upp farten ännu mer med tävling på träningen och sådär. Tror jag. Där fokuset kommer ligga. Och avslutningsvis då, känslan att få fira liksom på Hovet inför hemmapubliken som vinnare? Ja, jätteskönt. Otroligt skönt. Publiken betyder mycket. Och så där. Man hörde dem även idag på försäsongen. Så jag kan inte ens föreställa mig hur det kommer vara när säsongen börjar. Så det känns skitkul. Jättekul.
Alex, det blir seger med 3-0 hemma mot Modo. Hur summerar du matchen? Stundtals väldigt bra. Lite strul i egen zon, men överlag så gör vi en väldigt bra match. Känns som att vi växte in i matchen mer och mer, framförallt första perioden där de kom ut rätt starkt, men vi kunde ta över sen. Ja, jag håller med. Vi fortsätter gnugga och det lärnar sig. För din del, hur kändes det i kedjekonstellationen? Jag tycker det känns bra, ända sedan vi började lira. Hade tyvärr inte något mål idag, men det kommer säkert. Det var ett läge där det powerplay som var rätt nära, va? Ja, det var det. Hur långt ifrån var det att den satt över benskyddet? Inte tillräckligt kanske. Men matchen överlag då, vad tar vi med oss härifrån? Liksom, vilka steg framåt har vi gjort, känner vi? Snurret i anfallszon tycker jag. Powerplay också. Så gäller att fortsätta och gnugga på de små detaljerna. Och Djurgårdsgolfen har ju en stark tradition där. Det blir din första. Vi får köra om den där lite. Och sen fick jag i morse beskedet att jag skulle få vara med faktiskt och lira. Och sen när jag kom hit så fanns det någon som upp... Ja, där har vi en kollega. Vi kanske tar om den. Vi tar om den. Douglas, är det lugnt om du inte sjunger bara precis när vi spelar in här? Ja, det blir mycket roligare om jag sjunger. Ja, det blir. Vi kör om den. Ja.